Där sitter han nu. Det här blir bra. Han försvann! Med godisskål då! Kolla, klockan är 5 precis som vanligt. Måste vi vara uppe så här tidigt? Ja, tyvärr måste vi alltid vara uppe klockan 5 så här tidigt. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Det är på eftermiddagen. Ja, 5 på eftermiddagen, det är faktiskt det nu. Gud, vilket sammanträffande. Ja, klockan är snart 5. Ja, vad roligt. Vi ska spela Survivor Stories 3 idag. Och David är med oss idag. Hej, jag heter Döve. Och det är för att du är min lilla tekniker idag faktiskt. För att vi ska leka med massa olika grejer. Sist jag gjorde ett sorts litet avsnitt av Survivor Stories. Det är två år som ligger i ditt hörn. Då så gjorde jag en livestream och det var väldigt många som såg den. Så tacka för det, vad kul att ni tittade och så. Men jag fick jättemycket så här tekniska problem och så. Så jag kommer inte släppa den livestreamen som en video, för det är en del som frågat det och så. Men det hände ju en del. Till exempel jag uppgraderade mina grejer här. Och ja, jag spelade in ganska länge och du kliar dig på foten. Men jag kan ju börja med att säga att vi ska sätta dit en mining turtle någonstans i världen här idag. Så då ska vi göra en chunk loader av den här. Och sen så ska vi göra en diamond chest, för att det är jättebra att ha jättemycket utrymme. Och sen skulle du ha cold coke någonstans också. Ja, det har jag i min väska här. Den har gjort du en annan gång, kommer på nu. Så off cam. Den har du inte visat. Nej, precis. Och sen efter det så ska vi gå och hämta hundar. För att jag har ju en jättefin gård som inte jag kommit så långt med. För jag har inte spelat Survivor Stories typ alls. I alla fall, då ska jag ha en hundgård där de ska gå omkring. Yes. Eller jag kan bara ta en hund i taget med min gode lasso där. Men jag hade som sagt många fler. Ja. Som du får låna. Ja, vad bra. Här är Kalle Camilla, Kalle Camilla. Där. De har börjat bli sandgrävare här. De har grävt ner sig, va? Ja, och är jätteglad att se mig. Hej, hej, hej. Mam. Och sen här. Det visar jag i livestreamen, att jag har byggt ut här och fixat massa barrels och så. Men jag har inte visat det i något avsnitt än. Så nu ser ni det. Men för att det inte ska bli för långt tråd där, så då har vi ju kör igång. Så då ska vi göra en diamond chest till att börja med. Halleluja. Ja, jag skulle bara kolla om vi hade något ljud. För det blev så tyst där. Då ska vi se, då har vi en kista. Ja. Och sen så har vi, hur var det, så? Och sen, nej, just det. Vi måste göra alla steg från iron. Precis. Så där. Iron chest. Och sådär. Guld chest. Ska vara borta. Så, nu så, kan vi göra det. Och det är ju lite, alltså det är väldigt snällt att det, man inte behöver ha 9 diamant för att göra sådär. Så, det har jag. Den är jättestor nu. Så då kommer jag sätta dit en mining turtle bredvid den kistan sen, så att allting åker in där. Så måste jag göra en chunk loader. Som jag har här. Chunkies. Så då behöver jag, titta inte ens. 5 järn, guld. Ja, och sen en sån pärla. Där, och där. 5, så nu har du allt du behöver där. Plopp. Den där, Så lägger du runt. Sö. Och den för teppen. I know, så. Chunkies loaders. Titta, här blev ju jättebra. Perfekt. Nu behöver jag nog inte göra någonting mer. Direkt så. Nej, nu jag har fortfarande jätterörigt. Du behöver ditt cold coke. Mitt cold coke, och det har jag ju här i. Just det, behöver jag det just nu. Nej, nej, du ska ha det i den där sen. Jag hoppas det kommer funka, för du sa att det såg annorlunda ut. Jag har inte använt den immersive engineering cold coke än. Nej. Men det borde vara ganska bra. Jag hoppas det, för jag köpte det av villagers. Har du en vanlig coal någonstans? Ja, det har jag väl. Kan jämföra, för det står där nere. Ta en, och så får vi se vad det står på den. Burn time 1 1600, och på den andra var det 1200, så det är dubbla, om min matte stämmer kanske. Något sånt. Det jag tänkte visa, att jag har en ny båge som du hjälpte mig att göra. För vi, i ett avsnitt hemma hos dig på din kanal, så försökte vi döda på YouTube. Ja, på YouTube, så försökte vi döda Ender-draken. Hon var jättesvår. Fan svårt, va? Det är modda draker. Det kommer buttisar som har ändrade krafter. Ja, alltså det var skitsvårt. Så vi får lägga ner den stridsyxan så länge. I alla fall, här har jag en ny bow. Den är jättebra, den har infinity. Men det bästa med den är att jag behöver inte ha en pil överhuvudtaget inne i den här. Så jag kan bara pew, och sen har den power. Och sen den håller jättelänge. Så den fick jag, eller du hjälpte mig att göra den jättemycket. Ja, det är riktigt nice. Och sen har jag den här jag fått av dig. Och den är jättesnabb bara. Just det. Jättesnabb är inte. Men har du tjatat den själv? Det har jag nog gjort, ja. Jag tror det, för ja, men då ska jag bara hitta ett ställe någonstans. Precis. Alltså, vart jag nu ska ha min turtle. Och då tänkte jag att jag vill ju helst ha en portal dit.
Liksom, för det vill inte att det ska vara här omkring. För att det är liksom, ja, det kanske blir för mycket hål. Du har ju din under ditt hus. Ja, du har ju så jäkla, ja, du har ju så jäkla mycket hål. Så jag funderar på om man skulle... Ja, men jag har satt ut den typ så här 10 gånger. Så det är skitstort jävla hål under marken. Ja, jag tänkte om det typ måste laddas in och sådana grejer då när man öppnar världen och så. Jaha, nej, det är ingen fara med det. Nej, för jag har ingen aning. Ifall det rinner vatten och så kanske det laggar lite. Men ja, det gör det ju. Nej, jag har liksom ingen aning egentligen om vart jag vill ha den. Jag tänkte om man skulle ha den här borta någonstans. Mm, kan man ha. Då har du ju precis. Ja, för att det här är en så grej. Det där måste jag raida något avsnitt också. Det har jag glömt bort helt. Ja, för det här är ju en grej när du hade en livestream som ligger uppe som en video, eller hur? Precis. Måste vara ladda ner. Då hittar vi tornet. Det är väldigt ryckigt här borta, minns jag. Ja, det rinner massa vatten från berg och det händer väldigt mycket under marken och så. Ja, precis. Ja, så här är en Chocolate Quest grej. Ja, Chocolate Quest torn. Ja, exakt, och det händer så jäkla mycket här nere. Om ni tittar på Davids livestream som du la ut efteråt då. Som en video. Ja, då ser ni hur himla mycket David hade att göra. Till exempel Björn dog där nere. Ja, jag var precis på fisen på att jag skulle dö. Så du var tvungen att liksom kämpa dig igenom. För Björns skull. Men om du springer bort lite här då? Ja, så men det jag inte, tänkte. Så rycker så. Ja, man kunde hitta något litet, alltså göra ett litet hål långt bort ifrån Chocolate Quest-grejen. Ja. Här var jättemycket plats. Jättefint omgivning här. Alltså, det ser runt. Gud, vad det laddar in dåligt nu. Jättefint. Så. Jag tycker på F3A för att liksom man ska ladda om. Mm. Men gud vad öppet det var här. Ja, här var det jättefint. Så, här, och det är som en liten flod liksom. Ja. Här är sån här hard is. Ja, packed ice. Ja, det ser man. Ja, men det här är så fint. Jag vill inte skada det här. Där har du Där har vi ett hål, ja. Jag tyckte vi inte skada det här området. Det var så fint här. Ja. Men man kan nog spring ner här. Jo, det kan du göra. Jag behöver inte äta någonting. Mörkt. Två zombies. Det kommer massa zombies. Det är inte bra att gå ner i hål, David. Det är en special zombie. Ja. Infested zombie. Infested. Oj. What? Spundlar. Åh, gud, vad lätt. Spundlar. Det är så här, det ser ut som Enderman spundlar. Nej. Det finns en till här. Och det är en spindel kvar, ja. Ja. Eller vad jag såg i alla fall. Ja. Kom igen då. Han typ droppade som en själ. Den tar vi. Inte för att jag behöver det, men det är bra att ha. Hela själen! Kolla lilla själen! Det är som att jaga fjäril och sen så klappar man bort sig. Fick en påse också. Fick jag. Oh, en sorts påse, ja. Mm. Oh. Annars är det kanske enklare om jag bara gräver ner ett hål liksom och slipper alla zombies. Ja. Jag hade inga facklor eller så. Jag vill det. Jag för det kan vara svårt att hitta ner till törten varje gång om du ska göra det. Ja, måste jag hitta hit och så. Det var ju läskigt. Det är squids i... Ja, i det vattnet ja. Långt där någonstans under. Men annars kan ju du leta efter någonstans och bygga ett litet hål. Alltså. Ja. Man bygger ju hål och så. Med det här, unknown treasure. Massa pengar. Oh, ädelpärla och emerald. Oh, vad trevligt. Det är nice. Det kanske jag fick av spindeln. Nej, jag tror du fick det av posten. Ja, det kanske fick. Mm, så tänkte vi ta lite paus. Och så får ni se efteråt hur man gör med sin lilla mining turtle. Så man lägger dit den och grejer. Och vi hämtar en hund och så. Du måste hämta mig hamburgare också. Nej, jag har pizza. Ja, i alla fall, häng kvar. Jaha, tack så mycket för att ni stannade kvar efter pausen och så. Ja, och det var ju en sån trevlig paus vi hade. Ja, det tycker jag absolut. Bullar, kaffe och besök av Michael Jackson. Ja, absolut. Här ser ju ni, jag gjorde ett hål och bara tänkte jag grämmer ner till 30, tänkte vi, det är bra. Och då hamnar jag här och hittar en mineshaft på den här sidan. Så jag började undersöka lite där inne och sen David bara, men gå tillbaka så tar du den här mineshaften en annan gång. Och så skulle jag lägga törten här åt. Och sen så hittar jag kistan här. Ja. Och sen så hittar vi lite roliga grejer här. Precis, du har ett fint träd där till exempel. Ja, det blir jättefint. Den ska har jag hemma också. Jaha, okej. Knowledge note är ju... jag tror du kan högerklicka med den och läsa. Tror jag. Nej, nu åt du upp den. Ja, det ska man göra. För trycker du på P, då kommer den här upp. Okay. Och då kan du trycka på Endermannen där. Ja, det är lite grejer som ni kanske ser. Och då kan man låsa upp för att läsa om Enderman Head till exempel. Då. Men det behöver du inte göra nu. Nej. Det står här hur många du har, men du har ju en kamera i vägen. Ja, en kamera i vägen. Okej, ja. Och sen hittar vi en sån här. Title scroll, ja. Ja, den kan du sätta på dig med detsamma ifall du vill. Hur gör man den? På boken där. Just det, på boken. Equipment, och sen lägger den där, ja. Mm, då står det
The Librarian heter det nu. Ja, precis. Så jag kan ju inte se det själv, tror jag inte, FM. Nej. Nej, jag kan ju ändå inte se mig. Alla andra gör det. Ja, precis. Så då står det The Librarian. Eller först står det Kim Power och sen under står en jätteliten text. Mm, så det är coolt. Ja. Sen hittar du en Sprat Axe. Ingen aning. Nej, jag har inte testat den heller. Den var cool, var den. Mm. Och så fick jag diamant och den där vill jag inte ha. Fast den kan ju köra sönder i din såg, säkert. Ja, kanske. Så, osäker. Ja. Ja, eventuellt. Då får nej, det går nog då. Inte. För jag har nog provat. Nej, vi tar med den, ja, så prova. Att ingen blir sur här. Och sen floppy disk. Det är Star Wars. Man kan spela Star Wars på en dator då. Ja, exakt. Och så kan man, är det inte så att man kan sätta dit flera datorer så blir det en jättestor dator? Jo, du sätter dit och gör flera skärmar så får du en stor skärm och så kopplar du en dator till det och så spelar du upp. Ja. Det är skitcoolt. Ja, men det vet jag. Nu ska jag bara lägga i allting typ här i min guldpåse. Jag vet att jag har 2 stycken Recall Milos. Milos! Det är så Kim säger. Mm. Nu ska vi se, är det någonting jag glömde? Nej. Jag kan lägga in den tracken också. Tracken? Tracken. Ja, just det, var den jag tänkte. Yeah, så. Så där, ja. Nu ska vi få in en turtle. Ja, du tyckte att du skulle köra rakt igenom det här. Nej, gå ner på marken där, det blir skitbra. Så hugg dig in jag där. Jag vågar inte. Sätt upp väggar på sidorna så blir du inte mördad liksom. Här blir det så här. Det blir skitbra. Så på så. Ja, det blir jättebra. Så där. Där. Shipoopy. Fan. Så. Men om jag fortsätter in här då kommer det vara mer. Nej, det var det inte. Nej. Ja, det är min superspare. Mm, den är bra. Det är cool. Så. Ja, okej, okay, då bestämmer vi oss för att lägga grejerna här då. Då gör vi det, då sätter vi upp törten. Ful. Mm, okej. Okay. Hur gör du man? Du kan ju börja med ett lite mindre hål med törten. Jag brukar köra 20 på min. Mm. Det är ganska stort hål, eftersom det är 20 ja. Framåt och 20 åt höger. Ja, jag har ju sett dina hål, de är jättestora. Så kanske 10, om vi tar hälften bara. Sätter jag den här nu då? Nej, bakom. Så. Så, den kommer köra rakt fram. Så kör, nej, ta den där det ligger såna. Hur gör jag för att ta bort den här nu? Ja, det är bara hugga. Jag tänkte att den inte försvann. Nej, precis. Här. Ett till vänster. Skulle jag... Där. Shit, ja, sätt den där, det blir skit. Nej, jag tänkte att det inte samlas med den här lådan. Jag tycker den är bra att ha där liksom. Sätt där, alltså, det är men tänkt. Kan jag inte bara ha här? Ja, ja. Det blir jättebra. Så, så sätter du kistan bakom. Titta där. Och sen shanklådan här kanske. Ja, precis, där blir skitbra. Så jag klickar på shanklådan. Ja. Jag klickar på shanklådan. Här är shanklådan. Och sen trycker du ut plus 2 gånger. Så ser du att du har en till 49 shunkar. Mm. Vilket är jättestort område då. Jättestort, men det behöver jag verkligen så stort. Show Liza. Kör. Det blir skit. Men nu är den här min och det är lila. Ja, det var det faktiskt. Nöjd jag blev. Nu behöver jag inte göra någonting. Nej, nu är den klar. Nu står den där och sjunkar. Ja. Så att när du går härifrån så är laddarna sjunkar. Ja, laddarna. Precis. Det är en chunkload det är till för. Då går jag in här. Mm. Och det är nu du kommer in i detta avsnitt. Ja. Jag vet inte vad jag gör här och jag orkar inte kolla upp det på internet. Den behöver ju bränsle. Det behöver bränsle. Så i den här tjocka rutan där lägger du bränslet. Så. Ja. Sen ska vi skriva i rutan där. Mm. Nu ser jag att du hjälper en till här. Excavate. Du betyder gräv, betyder det. Ja. Och sen mellanslag och sen området. Så ja, och det kanske inte, ja, precis. Det behöver inte vara 20 som du har. Sen bara trycka enter. Det var jättesvårt, var det. Jag fattar inte att jag klarar det här. Så där nu. Ja, så det är en vanlig gammal liten turtle. Så när den har grävt i sitt inventory. Ja. Vanlig gammal turtle också. Ja, men den är... Det är ju Minecraft där borta, så han kommer ju hugga... Får du pinnar och skit också? Ja, det får jag. Men det var ett så stort område här, så det... Så länge inte kommer en... buskorv. Jag ska se till så att det inte händer några olyckligheter här. Ja, gör det. Så att jag får in några mopsar! Mopsar? I mitt område här. Aj! Gjorde du ingenting? Nej, det gjorde han inte. Här, så här gör vi. Så! Så. Du får undersöka det mineshaft sen. Ja, jag får göra det någon annan gång. Men jag tror inte jag gör ett avsnitt. För liksom alla har ju sett ett mineshaft liksom, som har spelat Minecraft. Men ja, då får han hålla på här. Och nu tittar jag gärna här. Nej. Ja, när han har fått sitt inventory fullt. Då kommer han lämna grejerna i kistan. Okej. Så då kan du titta till den sen. om vi går och fixar vargarna. Ja, vi ska ju fixa vargar som jag sa. Tänk jag hjälpa dem här och jorden behövs inte. Jag dricker här. Ja, drick du kära barn. Så, då är det så att jag har massa ben och sen, woo! Det var gött. Oh, jäklar, och inte så högt upp kanske, nej. Skåda! Skåda! Så, det blev natt blev det ju.
Men jag var letade lite i smyg efter vargar innan vi spelade in här då. Så att jag såg ett ställe här där de var. Precis. Så jag tänkte att det skulle inte vara så himla jobbigt att leta efter dem. Så här har vi ett får, ser vi. Och här var jag såg dem, för där var en varg. Hej kompis! Han äter fåren. Din jäkel. Undrar om han har siktat in sig där borta på fåren. Jo. För du tör hen. Hej! Han tittar snett på mig. Ja, det är bästis! Ja, vi var gjorda för varandra liksom. Ja. Så jag var så här och så följde han efter. Mm, man kan göra varje, tror jag. Ja, det tycker jag du ska göra. För jag har sett åtminstone 3 stycken här. Jag ska ta Bengt-Åke. Det låter jättebra. Efter min far. Ja, exakt. Tänkte det att han har anledning till det där, ja. Men din pappa lever ju fortfarande. Ja, det gör han. Jag tänkte efter din far så har det liksom lät som man kanske inte var vid livet. Ja. Men det är bara så att du vet. Ja, i alla fall. Nu har jag min varg. Lät efter min morfar. Då har du en varg. Då har jag en varg. Ska du bygga vargbo nu? Ja, jag skulle säga det. Oh, tjödlali. Tjödlali. Det här ska bli en drake förresten. Jag tänkte göra det i svart. Ja, jag ser fortfarande inte hur det ser ut. Nej, jag ska göra en drake en vacker dag. Ska du få se. För det ska vara en stort drakhuvud som är öppen mun så här. Ja, okej. Ja, och det tänkte vi att det skulle vara spå eller en sån här teleporter till End. Ja, precis. Men den är här nu. Den har vi där. Ja. Där. Vad tomt där utan alla nu. Ja, det sprängdes ju. Tydligen sprängdes alla. Ja. Men jag tror att de själva verkligen kommit hit och tagit bort sina statyer och tagit det själva. Och så vill de inte att det ska ha en fin spår med alla gemenskapigheter så här. Oh, precis. Eller ifall de kommer in och till exempel Whippet och Figgen kommer in och så bara, de har tagit bort våra statyer. De vill inte ha oss på server! Kanske har missat liksom. Uh-huh. Mm, men i alla fall, här har vi min dekokraft. Hjälp. Så då kan man... Nej, jag har liksom inte, jag tänkte skulle visa här. Smalhouse. Jag ska gå hem till dig. Och så skulle jag visa att man kan göra en stuffed wolf. Ja! Så jag tänkte jag skulle göra det som en liten kompis till min. Han ligger just nu i min ficka här och lite annöd. Det är lite trångt i min ficka tycker han. Hon, den jag har inte bestämt men. Jag ska få färg på halsbandet sen i alla fall. Just det, man kan byta färg också. Kan man göra, det är jättekul. Då ser du bara att jag scrollar ner här. Och ska ha ett stort big. Ska se hur big. Ja, precis. Oj. Den var rätt big. Tjena. Ja, men den är ju perfekt för hundarna. Tror jag. Ja, oj. Så. Och sen ska vi göra en kompis. Och ska vi se hur stor den är. Jag gissar på att den är liten. Ja, den är jätteliten. Ja, den kan sitta bredvid. Den är liksom, den är mindre. Eller den kanske har lika stor kropp som valparna. Men huvudet är ju jättestort på valparna. Mm. Jag tänkte att jag skulle få en kompis sen, min varg. Men det är sen. Kan man ha något mer i en liten hundgård? Finns det några ben? Ja, finns det något? Trycker av tabfilter och så söker du på bone. Bone. Nej. Ja, du måste ju växla med de där grejerna. Jaha. Kan man inte bara? Nej. Jobbigt. Shane bottom. Nej. Han kanske vill ha lite fruit bone. Vill de ha. De vill ha godisskål! Ja, det vill de ha. Så jag liksom tittar blev godisskål! Var det förra? Ja, där hade du morot. Där, nej, det vill de inte ha. Var det bok? Booking Quill Archive Box. Ja, en kille som sitter där. Eller någonting är det. Docka bara. Ja, vad är det här då? Chalkboard, det är sådär man skriver i skolan. Jaha, nej, det vill de inte ha. Signs. Det här var ju kista. Jewelry box. Oj, då laggar det till lite. Ja. En jukebox vill de ha. Kan man spela musik i den? Prova det. Ta fram en sån. Okej då. Då är ju det asbilligt. Ja. Oj. Man kan inte göra någonting man här. Man kanske kan sätta in skivorna i den. Boop. Ja, jag har massa skivor hemma så vi kan kolla. Det tycker jag. Men nu ska vi springa. Och jag har inte gjort något staket. Men det fixar vi. Finns det staket i DK-Craft? Nej. Gör inte det? Men undrar om hunden kan hoppa över det här staketet som... Nej, jag tror inte det kan hoppa det över vanliga. Nej. Metall. För det är väl lika högt som... Det är väl 2,5 block. Då borde ju hunden kunna ha sån här, för jag tycker de är jättefina. Absolut. Men jag kommer inte göra det. Oj, jättepekande. Jag kommer inte göra det i det här avsnittet, tror jag inte. Så skulle jag. För att det tar lång tid att göra, tycker jag. Och vi har inte så mycket tid på oss numera. Nej. Så nu laddar jag jättefort här. Jag gillar det här. David? Det står på skylten. Ja, jag fick ju present av dig, ja. Vi kan gå ut och sätta ut de här grejerna. Så kan jag sätta ut min hund och så kan ni få se hur det ser ut. Bara själva principen. Och så får vi göra en hundgård en annan gång. En liten ensam rose. Ja, här skulle det passa skitbra med en hundgård faktiskt, ja. Sätter vi den där. Mm. Fjant. Med en jukebox.
Nej, de ska inte ha en jukebox. Godisskålen? Ja, de ska ha en bredvid. Nej, det gick inte. Åh, så kan man göra, man har ingen skift. Så, bredvid deras vanliga skål kan man ha en godisskål. Fantastiskt. Man kommer hålla en skift som... Nej men, jaha! Det var sitta där. Det visste jag inte. Nej, det gick inte. Nej. Men han kan få sitta här då. I skålen. Oj, där sitter han nu. Det blir bra. Nu måste jag... Nej men... Han försvann! Men godisskål då! Men allting försvann ju! Klicka längst ner där. Nej! Godisskålen är det. Ja, det är jättelätt att göra, men det var ju onödigt att det försvann allting. Buggly, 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 ja, buggly, titta! Buggly. Men han passar bra i den här, Göran. Ja. Storleksmässigt. Så! Tänk om jag sätter honom här nu innan hans ruta här och så tar bort och försvinner min hund! Prova. Jätte... Åh nej, hunden försvann! Nej! Så, buse. Ja, vi måste sätta dit jukeboxen här också. Just det, vi skulle prova. Skiva. Jag tänkte, tänk om jag har en skiva här ute, tänkte jag. Ja, du har sån väg in på toan i ditt laggiga badkar. Nu tar du lugnt. Det är skiva. Rätt in på toan. Ja. Där har du skiva. Där har vi en skiva, ja. Men det är ju sen jag sprang upp och ner och höll på med min trädgård. Var det cat eller? Jag vet inte, vi får se. Va, hunden! Där är den. Nej. Nej, det är mall. Mall. Om du skiftklickar på den här då? Oj, det var fel. Nej. Fan, det här var dåligt. Annars skulle det varit lite cheat där. Då slipper man ju göra jukebox och noteblock och alltså, hela den proceduren. Men ja, hunden, vad tycker du? Ni får skriva, eller jättegärna då skriva i kommentar. Ja, det tycker han. Jag vill jättegärna skriva i kommentarerna lite namnförslag på hunden. Ni får jättegärna ge förslag på både manligt och kvinnligt namn. Ja. För jag har inte bestämt vad det ska vara för kön. Bostadstina. Ja, varför inte? Britt Sten, Sten Britt eller något. Margret Bosse Britta Stina. Gullig. Okej, okay. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tyckte det var lite kul. Och till nästa avsnitt så kommer ni få säkert se en färdig hundgård med godisskål och en liten valp och så. Valpis. Valpis, ska vi ska ha en valpis ska vi ha. Ja. Han kanske får, det kanske blir hans namn, valpis. Ja, kanske. Vi får se. Tack så mycket för att ni kollade. Tack för att du var med som vanligt, älskling. Hej då. Hej då.